Mamma, mamma, du lyssnar inte. Jo, visst, jag lyssnar. Nej, men jag har en viktig sak att säga. Jaha, ja men säg det bara, Linn. Jag vill så gärna bli en prinsessa. Tror du jag kan det? Det blev tyst i rummet. Linns mamma visste inte riktigt vad hon skulle svara. Alla små flickor har väl någon gång drömt om att få bli en prinsessa och bo på ett slott och ha massor av betjänter som kommer frukost på säng på en bricka av guld med te, färskpressad apelsinjuice, rostat bröd med ost och marmelad och ett mellankokt ägg, inte för löst och inte för hårt. Och när prinsessan ätit sin frukost så skulle betjänterna hämta prinsesskläder ur garderoben och hjälpa henne att klä på sig, och när de borstat hennes hår och satt upp till en vacker frisyr med ett diadem av silver fullt av glittrande ädelstenar så skulle hon gå ut på slottets balkong och vinka till folket som väntat på att få se en skymt av sin prinsessa. Nja, jag vet inte om det går. Fast det är klart. Om du träffar en prins och gifter dig med honom, då blir du en prinsessa. Men prinsar finns det ju inte så många, så jag skulle säga att chansen är liten. Så gott som obefintlig. Sa Linns mamma en aning bedrövad. Linn drog ner mungiporna. Stampade ilsket i golvet. Gick ut ur rummet, smällde igen dörren och sprang ut i trädgården. Mamma är dum. Jag kan visst bli en prinsessa. En alldeles riktig prinsessa, så det är så. Linn gick hela dagen och tänkte på hur det skulle gå till. Det var ett par veckor kvar på sommarlovet, så hon hade gott om tid att planera för allt hon måste göra för att kunna bli en riktig prinsessa.